Åtvidaberg tog emot IFK Göteborg på Kopparvallen. 5257 kom för att se Åtvid på en 11:e plats. Då tar emot IFK Göteborg som låg på en 8:e plats. Göteborg med 33 poäng och Åtvidaberg med 31. Så en viktig match i mittenskiktet av allsvenskan där två lag, både Åtvid och Göteborg, kunde hamna i den här jobbiga bottenstriden. Och det var Åtvidaberg som skapade den första möjligheten, och det gjorde man i den 13:e minuten. Mohamed Abubakar är det som testar skott, förarbetet Christian Bergström och Viktor Prodell. 32:a minuten nu och Göteborg hade svårt att komma till riktiga heta målchanser, men här skapar man en fin möjlighet när Nordin Gerzic rundar målvakten Henrik Gustafsson, tar tid på sig och kan kallt rulla in 1-0 för IFK Göteborg, framspelad mycket elegant av Tobias Hussein. Det där var Gerzics andra mål för säsongen och ett bra anfall här från Göteborg. Först en liten touch och sen en djupledslöpning där av Gerzic som rundar Gustafsson. Kommer lite fel i den situationen åt Vidabergs målvakt, men 1-0 då för IFK Göteborg efter 32 minuter spel. Men det där var en ledning som inte höll sig särskilt länge. 4 minuter senare så replikerar Åtvidaberg. En lång boll ut mot Christian Bergström som får en fin yta in i straffområdet. Och han hittar fram till Viktor Prodell som stöter in kvitteringen. Det där var hans 13:e mål den här säsongen. Men han har gått 10 matcher utan mål, Prodell. Så givetvis oerhört skönt för Åtvidaberg och Viktor Prodell att komma igång med målskyttet igen. Och det är faktiskt en bra period att göra också när Åtvidaberg har haft det lite knackigt. Men återigen en mycket fin framspelning av Christian Bergström. Och det är Kjetil Wähler som inte riktigt hinner fram och skär av den här passningen. Vi är i den 37:e minuten och en mycket bra period nu ifrån Åtvidaberg. Och det är Christian Bergström som får möjligheten den här gången. Oskar Möller med passningen. Ja, de trummade på riktigt ordentligt här nu Åtvidaberg och satte ordentlig press på IFK Göteborg. Och det här är en ganska rörig situation när bollen till slut hamnar hos Daniel Hallingström som tar ett skott ifrån distans. Men John Allbåge gör en fin räddning. Han gjorde en mycket bra match överhuvudtaget på Kopparvallen idag, John Allbåge. Andra halvleken nu och Åtvidaberg fortsätter att ha kommandot i matchen och det är Christian Bergström som spelar fram till Oskar Möller som otroligt nog missar den här chansen. Det är öppet mål men han lyckas sätta det avslutet vid stolpen och fortfarande 1-1 år efter 55 minuters spel. Men det skulle komma mer möjligheter för Åtvidaberg. Vi flyttar fram 2 minuter och det är Prodell som får chansen här. Tar inga tveksamheter utan nyper till på en gång, men Allbåge återigen med. Ja, han var strålande i den här matchen, John Allbåge. Men Göteborgs försvaret här lite halvsömnigt släpper till väldigt mycket målchanser för Åtvidaberg. Göteborg lyfter sen fram spelet med cirka en halvtimme kvar. Vi är nu i 62:a minuten och det är Sobralense som får den här möjligheten. Väntar och väntar, men till slut så får han iväg ett avslut med vänsterfoten. Dock så är Henrik Gustafsson bra med på noterna. Och i det här skedet av matchen så var det faktiskt så att IFK Göteborg tog över tillställningen. Och i den 68:e minuten så får man också utdelningen. Stefan Silakovic, Tobias Hussein, Hannes Stiller. Ett av hans enklare mål den här säsongen. Mycket för fint förarbete ifrån Stefan Silakovic. Och mycket vaket också av Tobias Hussein att se att han är helt ensam där vid den bortre stolpen. Och Hussein noteras för sitt andra assist den här eftermiddagen. Och Hannes Stiller, ja, han noteras för sitt 7:e mål den här säsongen. Oskar Möller, han hoppas på en kvittering och testar ett skott där. Men återigen så är det Allbåge som är med. Och på returen så är det Anton Tinnerholm som också testar Allbåge. Men mycket snabbt uppe på fötterna igen och kan göra en dubbelräddning på den här chansen ifrån Åtvidaberg i den 71:a minuten.
Åtvid försökte men lyckades inte skapa det här trycket mot IFK Göteborg. Sista möjligheten, den fick istället IFK Göteborg och Stefan Silakovic. Men en fin räddning ifrån Henrik Gustafsson. Han är stiller i det här försöket. Men det blir en seger för IFK Göteborg som kliver upp på en sjunde plats med 36 poäng. Åtvidaberg kvar på en elfte plats. Farligt nära kvalplatsen nu.